Hej allesammans, nu är jag i Turkiet. Jag har dåliga nyheter, därför måste jag ladda snabbt. Internetet är så dåligt här så det är inte sant. Du knappt kolla en Facebook-video. Det vet jag inte kan ladda upp heller, för att under tiden jag varit ute i cirka 7 timmar och rent så har den laddat upp 3%. 3% på typ 7 timmar. No fucking way I'm doing this. Så det kommer upp några videos på ett tag tills jag hittar något sätt att få internet i Turkiet eller att jag kommer hem helt enkelt. Så förlåt, men så är det. Jag har en motorvlogg som ni kan få. That's it.